Väderkvarnen. Stå i berget. Med armarna rakt nedåt. Dra upp höger arm så att den är sträckt rakt framåt med handen rak. Och den motsatta armen rakt bakåt så att de bildar en linje. Börja snurra armarna. Och när man har snurrat ett tag så byter man håll. Och sedan tillbaka till berget.